Spelet kommer bli spännande att streama för man kan inte klicka utanför spelet och krascha det direkt. Tror det ser bra ut med huden. Kanske sänka lite till. Musiken behöver ju sällan vara ett högre i och för sig. Kanske 40 på musiken. Kanske bara 55 på ljudet. Voice kan vara 100. Så är det lite lurande. Display widescreen on, next generation on, full screen fade, step. Så är det vad som är? Kamera. Ska inte invertera någonting för att bli snurrig på rätt. Combat mode, standard mouse control. Och så är det gamepad avgängen. Så det var ut English. Extras. Credits, with me. Pistol upgrades, outfits. Now back in. Croft Manor. Sen kör vi igång. Vi kör spelet istället. Startar ett nytt. Vi kör på efterhållande. Hard, easy, medium. Vi kör medium. Starting a new game with console and save written. Yes! Kör vi! Telefonterna, kör det rummet bara igen. Fuck, det fick vi inte läsa. Flygplan. Doesn't mean they're not real. That is very true, but perhaps they don't wish to be found. Mm-hmm. I've heard they're rather fierce. Yeti only look fierce. They probably don't like being so cold all the time. I shouldn't like it either. You never have to be cold, my Lara, if you don't want to be. Some sort of flashback. Look! Henry, what's happened? Lady Croft, please stay seated. We're Sparrow Tango 229er. Oops. Trying to get cross feeds open. Are we going to crash? Starboard engine non-responsive. Not unless it's absolutely necessary. Not unless it's absolutely necessary. Kicking rudder losing altitude. We're going full nose down. Seems to be crash on the program, eh? Close your eyes, darling. I don't want to close my eyes. Really, Zip? It's like going up a set of stairs, only far less boring. Yeah? Well, I want to throw up every time you look down. Hey, Alex!
Alice is back. Grab a headset. Back so soon? From Florence, wasn't it? Decided on Genoa at the last minute. My dissertation will never see daylight at this rate, but never mind that. What are you doing in Bolivia? Yeah. Ascending. Jag skulle inte pucka i verkliga livet. Alistair, meet Tiwanak. She's a lovely pre-Incan civilization, currently in ruins. Delighted. I've been looking for certain artifacts. Okay, sure. And an old friend working in La Paz has tipped me off about a rather promising rumor. What sort of artifacts? An ornate stone dais, among other things. Stone dais. Big rock, and she won't say why. Oh well, where would the suspense be otherwise? Måste vi nästan kolla om man kan hoppa ut ur kanten, va? Vad är standardkontroller? Whoopidoo! Det kunde man. Ja, slutar inte bra. Gör det här ordentligt nu. Finns det något här bortåt? Verkar så. Press to jump, press while holding, jump in that direction, hold long, press to jump high. Klassiskt. Nej, press E to kick small objects. Titta där borta, titta där borta, titta där borta. And reward. Säkert en sorts collectible. En fälla. Kan vi hoppa upp? Vad är det sånt till? Klättra, verkar så. Hur dyker man då? Kan man inte då? Dåligt. Hey, do me a favor and check your PDA. Den är dyngsur. It still works, if that's what you're wondering. Cool, they said it was waterproof. You should be able to swim with it, no problem. Unless you eat it, then you'll have to wait an hour. Okay. Roligt skämt. Adventure, tea, food, silver, bronze. Bolivia. On a ton of observation, I heard a rumor about an ancient temple in Bolivia that contains some ornaments. Still, guys, it could be the one I'm looking for. I'm setting up first thing in the morning. Samma. Gear. Dubbla pistoler. Mag 5. Counterbalance to reduce recoil. Use custom high capacity magazines. A portable grappling device that replaces the standard hook with a super strong electromagnet that can turn on and off remotely from the base unit 25 feet on 300 pound test microfilament wire. Medkits. Chica. Ultra bright LED portable light source. Can make it charge to keep us shining for a limited time. For shining after recharge. Var det rätt? Så det var det nog. Kanske. Checkpoint. Then can we clap the door? Press right or left moving key on the mic or then press right stick to jump. Okay. Nice.
Bueno, no te voy a perder, alcanzó. Las manos son gimbal. ¿Van? The video is going to make me sick if you keep on swinging, Lara. Look away from the screen now. ¿Tú me vas a slutar, no? Genial, dale. Hey. Fair enough. Checkpoint ya. ¿Qué dito? ¿Por qué no te sueña mi dito? Ay, no, yo no, que es un sistema de rutas. Delete the 20% on light source. Delete the variable constant now. For everything. Ah. Next time, man. Leave, come on, man. What is this? Literally silver type 12. Jumping too soon, I might not grab with only one hand. Find a man, what? Careful! Deep breath, Sip. This will be a long trip otherwise. I forgot you were such an optimist. Spamma E if we click the snapper. And away from the ledge. So that, oh, oop. See, so this is the D dot. Come on. Saving a game to save progress up to the last checkpoint. Okay, put it on. Move along the length of the horizontal pole. You want to swim around, press jump. What? Might have to target the captain now. The direction is on the other ledge, jump. Copy that. I'm here, but I don't see no climber. Yeah, well, I can't shoot on sight if I can't see nobody. Uh-oh. I worked up thinking I'd put someone down today. Now there's nothing. He owes me one. Hell yeah, I'll tell Rutland myself. You know it. Give me the radio. Targets. Any idea who he is or who he works for? I have the foggiest. He's deliberately unremarkable. Is that good or bad? It's deliberate, which isn't good. H down to put away the binoculars, Radwood. H down? Rad mode. Alpha page down. Dann habe ich hier von, dass ich dann vergessen würde. Mehr Stuff. Easy to turn it. Okay.
språngbräda. Bara släppt taget. Måste hoppa på grenen här såklart. Oj, vad stort och glittrande. Through the grapp was a shimmering metal object. Okay. Förstörde vi den? Varför förstörde vi den? Swear to God. So what? You jumped out and started swinging? Nah, sort of danced around. Screamed and yelled and whatever. Yeah, well I would have kicked the hell out of it. Yeah, whatever, man. Came flying at me screaming monkey talk like that, and I just did the first thing that popped into my head. Just bam. The moon keys towards an orange band while in the and it started smoking it. That's what it wanted. Monkeys get hooked and... You gotta stop fire! See this girl! Okay. Who are these guys? Question is, why go to this much trouble to guard some ruins? Quite. So the classic clever plumbing the box on the anti to eat. Point. Ooh, I don't have it. Come on. Come on. Okay. Then we can hop out of bounds. Sen tror jag. Oh, titta där. Så. Nu är vi däråt, Lara Croft. Nice, det måste vara guld. Aj, aj. Kom och ta vad för knapp och hila. Options. Nej. Oh, här ska jag se. Men health pack home. Ja, mer konstiga knappar. Jag tyckte att det här var en bra idé. Feel. Brilliant. And drop it down. Repeat. Check around. Yeah, like on the wrong one, let me. So good. So. Reopened. Beat. Perfekt. Då blir det så här. Och så var vi hit. Bra. Oj, oh shit, vad blir det? Det som är inte. The shows off screen. Grapple swing turns. Så
ser någon slags glans i långbord så kan de hoppa två gånger. Isn't she beautiful? I'm falling in love all over again. You say that to all the ruins. I'm a terribly lucky girl. And here come the bloody tourists to spoil. Your cam doesn't pick up detail that small. What do you see? Men with guns. Mercenaries by the look of them. What are they doing there? Getting into trouble. Okay. Money a little bit more to shoot the environment houses with E to near damage. Systemet är inte roligt. Kan vi gå upp den? Ja. Är det sådana som man använder när man behöver dem? Den kan vi få upp. Den kan vi inte få upp. Nej, vi fortsätter där. Give a new weapon, animal health, and grenades. Wow. Gives health packs automatiskt uppplockade. Så Lara, för fan. Ska ner. Släpp kanten. Sanda då. Ja, där. Yep. Press and hold E. Press and move key up or down to climb the sand. Jag ska hålla in E för det. Måste man list. Oh shit. Används inte automatiskt. Jag måste flytta mycket lite grann. Jag blockerar min livsmätare. Så. Bättre. Ammo. Vad har vi här nu? Bara kolla knapparna igen för att se hur man byter vapen. Där. Så lamusljudet går naturligtvis inte. Switch weapons. End. Okay. Men vill jag ha den här bussen till? Kan man... Den här är bättre, va? Vi köper den. Upp in templet. Okay. That sounded permanent. Death by irony is always painful. Amateurs. Death by irony. Okay, it's fellow templates.
through again. That you can do some brownie that. Ow. Ganska grym femma dessutom. Glad you're on your toes. It's a useful survival skill. Are we here? Märker vi snart. What's all this stuff for? Ingen aning nu. Heavy materials deeper into the mountain, probably. Sometimes ancient builders had to tunnel around hard rock deposits. Okej, så inte mycket. Nu ska vi klättra upp på någon av de här. So directionally of a vertical pole, press moving keys in that direction. Okay. Jaha. Gör rätt, gör fel, vad händer? Fel håll. Laura Croft, tack så mycket, tack så mycket. Vattenpöl. Kommer inte skjuta på det här. F. Blank steg, simma uppåt, F och simma neråt. Hur länge kan jag andas där jag mäter? Okej. Så upp och ta lite luft i vilket fall. Nej, titta. Snajsigt värre. Kan man göra en manuell save då? Dig. Dig, dig, dig. Nej. Uppåt, uppåt, uppåt. Här då. Checkpoint måste ju vara ett bra tecken på att man har över ett håll. Wow. Is that a jaguar? Det var det nog det. Seriöst, man kunde få den. Why predators attack prey larger than themselves is a mystery. And a pity. Lite synd, det är ett ståtliga djur. Oh, sure. Det var en lång fälla, va? Det andra är nog värre här. Här kommer jag inte hinna igenom. Springknappna va? Crouch roll kanske? Ser hur det funkar. Ja,
tengo que contestar. Fudge. Why predators attack prey larger than themselves is a mystery. And a pity. Okay, no, if we check it. Nine. Fast like that, fella. That one means something. Is that over there? Anything? Ooh, not that impetus. Monkey or a person? Spooky. Ah, kan jag ställa den där så kan man klättra upp kanske. Det ska man. Ställa lådan emellan kanske. Vi har nu kunnat skjuta den rakt, kraft. Skoja. Vänta vi en gång. Ja, nu. Hur kunde den... Jag kan alltså trycka sönder en människa, men den kan inte paja en antik jävla träbur. Jag också säger game logics all over the place. Vi fortsätter. Det är en sjukt stark träbox. Yes, but how? With patience and persistence. Mm-hmm. Page down. It's a mechanism. Duh. God damn, that's what we want. Huh? Here they have no main thing on. Oh, now that's pretty cool. What a cool. That's something I could move. Yeah, oh, good idea. Well, fine. We're going to flip up a låda. Let's put that låda there. Behöver vi... Ändå om jag hoppar ner här då. Kom igen. Alltså kan du inte bara hoppa, släppa kanten liksom? Måste du vara så... Nej, rätt fränt vatten faktiskt. Oh shit. Tidigare gång. Someone picked an unfortunate place to hunt. Jag kan inte finna mycket byten i sånt här ställe. Vad ska vi göra med den här lådan då? Vi ställer den där bak. Kan vi gå upp den då? Där har vi en sån guldgrej. Koppar eller vad antagligen. Så vi kan försöka ta den sen. Ingen aning om vad Collectibles gör i det här spelet, men... Ja, så tar vi från det här hållet. Nej. Vi får gå från det här hållet. Nej. Men om vi tar bort den lådan under, och så... Men först ska vi... Det var den sjukt högt upp? Eller den var det här bara? Då borde jag gå och hoppa upp hit. Jo.
Nu gör så där igen. Bara freaking craft. Vi tar bort vårdan under. Jag är så dålig på pussel. Jag är så dålig på pussel. Aha. Okej, det här hållet kan man ställa den på. Det gör väl ingen större nytta, va? Kan vi låta biokarna av igen? Ja, nästan. Vi gör det där igen. Ta tag i lådan, Lara Croft. Ta tag i lådan, Lara Croft. Men du. Jag ställer den andra lådan framför den lådan så den inte kan glida iväg. Vad händer då? Hjälper det, tror jag. Som sagt, jag är PC-dålig på pussar. Har du några idéer så är det en shoot man. Bra, nu ramlar vi lite ner. Så där var ju inte flyga direkt. Ja, Lara Croft, det är lådan jag vill ha. Det är lådan jag vill ha. Det ser nästan för båda, va? En knapp kan ju stå på själv i och för sig. Om det är så det funkar. Ja, vi får hoppa från en lite högre höjd kanske. Ja. Det där ser helt värdelöst ut, men vi testar. Hoppa härifrån. Ja, jo, tack. Nu är det jävla jävla fröjde lågor. Se om jag behöver den sista lådan eller om det räcker med de här två. Så ja, vi har båda dem. Man, this place is weird and complicated. It probably wasn't so back when it was fully furnished. We're looking at the stripped down version of what's left a thousand years later. Så ja. Ja, jag ska ha gjort den sista lådan också. Nu gör vi sådär igen. Så går vi upp från den höga höjden. Sen lådan flyger upp. Kom igen lådan! Yes! Magnificent! Jag tror vi löste pusslet. Hell yeah. Så vi kommer upp dit också.
Susie. Oh, it's a pin. Never guess me. Oh, we can't do it. Hi. So, we out. Perfect. Did. So, boom. We're gonna catch up well. Hey, Lara Croft as well. Make it blow, make it blow. F. Walk off an edge or press F. Okay, nice. Drop down. Lara Croft as well. Ta-da! Checkpoint! This looks like a trap! Hey-ho. Yep! Quick time events! Vänta den sista sekunden innan hon hoppade där, eller? Oh, nej! Det var ju skatten, ja! Vi kommer dit! And still breathing, yes. Connectable där nere. Kanske kommer vi åt den sen? Walk up an edge to safely drop, grab the edge and hang. Okay. Som sagt, jag klättrar neråt den här gången istället för uppåt. Sådär, nu. Oj, shit. Ja, men jag går och connectar den. Ammo till den. Ugh, vad är det för nasty stuff? Svinga sig på dem så ut som. It's the center of the evil coat rack empire. None of this appears in any of the literature, but I'd say they're ceremonial in nature. If that's the case, it's not a ceremony I'm keen on witnessing. Hey, I can't talk any more about deep watch. Yep. I have a watch. You go to Steve again. Nej, ja men det där borde ju funka. Tjenare Nilsson, aldrig häx, hur är läget? Vill du rätt? Hur är läget denna kväll? Har du gjort något roligt idag? Lara Croft. Ja, tack. Det är fint här, det är alldeles för varmt, men jag mår bra. Men måste ju gå till Tonja. Mitt ljud låter väldigt konstigt. Jaha, det är kanske fläkten som är på. Vad är, hur låter det? Hur låter det konstigt? Går det inte att hoppa så? Måste ju gå ut och ta med. Nej. Det var lite eko. Det ska inte vara något eko. Vänta lite.
annorlunda. Det dumma med det här spelet är att om man klickar utanför så kraschar det. Så jag kan inte ändra några inställningar. Men jag tyckte det lät bra när jag gjorde test. Låter det bättre nu eller låter det likadant? Nu är vi fast igen. Kanske på grund av spelet. Kanske. Jag får kolla på streamen i efterhand och se om jag kan luska ut vad det är. Jag måste jobba åt det här hållet. Det finns ju inget annat håll. Det blir en kort stream idag i alla fall. Så att... Så hoppar jag till den så svänger vi åt det hållet. Det går ju inte. Det är ju fel från början här. Nu ser jag. Snurrar den så. Jag hoppas att det kommer ingenstans, va? Jag kommer till den igen. Ska du streama något ikväll då, Alex? Så är vi fast där. Nej. Den här värmen är inte bra för folk. Sent tyvärr, jag har att sova över. Jag har jobb imorgon. Jag förstår inte det här rummet. Ska vi prova det här hållet igen? Man måste ju liksom börja från antingen. De är ju likadana. 22-23, då hoppas jag att jag sover för länge sedan. Jag kör antagligen till 9, sen ska jag nog sova. Så jag är pigg imorgon. Så jag kan inte hoppa till den där borta. Nej, jag har faktiskt aldrig spelat det heller. Jag tänkte det kan vara kul att testa i alla fall. Varför tar du inte tag i den? Jag tycker det verkar helt uppenbart att det ska gå och hoppa dit, men nej. Så vi gör så här då. Var det delete som tände lampan? Vi ser ingenting. Kan man ta tag i den? Kan jag? Nej. Det gör det. Nej. Jävlar. Kan jag ta här? Nej. Här. Nej. Pretty much dead end alltihop. Det har väldigt skumma knappar har det i och för sig. Spelet. Man får då snurra en gång till. Jag missar säkert något så här helt uppenbart. Ja, då är jag fast här. Kommer inte till den för den är drasig. Jag kommer dit. Nej men du, vänta lite. Vänta lite. Ja, titta här. Man kan säkert ta tag i den kanten där borta. Ja. Där löste vi det. Klättra Lara Croft, klättra. Hon måste ha kameran helt rätt för att hon ska fatta här. Vi ska se, jag kan inte... Men vänta lite, kan jag hoppa bakåt till den? Oh, det kan jag. Då kan vi ta den här. CTS skills. Kom igen, upp. Collectibles. Ta väl en onödig, men rolig att försöka ta. Ja, så tar vi kanten. Nej, där har vi en kant.
proyectil. Programa. Aha. Det är ungefär lika kantigt som att vara på den gamla goda tiden, ja. Så vi hoppar bakåt här. Nej, då landar vi. Så får vi upp den här vägen. Massa spindelnät. Jag kände bara att jag behövde en liten paus från allt first person shooter, så jag tänkte att jag kör lite Tomb Raider, och så hade jag det här i mitt Steam library, så det var lättast att få igång liksom. Nu har vi helikopter i landet. Det är den grejen vi letar efter. Mer flashbacks. Inte trött på, behöver bara en liten paus ifrån. Lara, have you found anything for the fire? Lara. Oh, Stargate. Skumt. Borta. Det är teckningen från första introt. Meet you at ease. We're just gonna talk. En till brud med stora tuttar. I'm listening. Have you found a piece of this? Cake, even? Is this what led you here? Where did you find that? It doesn't matter. What's important is what it does. Do you know? What I know is my business. So you don't then, and that means you don't have a piece. Amanda said you were sloppy. You should have paid more attention in Paraíso. Amanda? Amanda's dead. What the hell do you know about Paraíso? We're done talking. Lite förvarning kanske. Kanske bara lite. Are you kidding me? Måste vi lyssna på allt här blarret igen då? Kan vi skippa det här på den vänster? Skip, tack. Vad ska jag göra då? Ska jag bara springa? Det var faktiskt ganska ocoolt, ja. Vad är planen nu då? Ha jävla allihop såklart. Lara Croft är ju en sån här mördare. Då skjuter de igenom stenen. Duktigt. Det är rätt duktigt i så fall.
Jag är alltid förvånad med att hon mördar så många människor i sina spel. Det liksom, har du någonsin funnit ett Lara Croft-spel som liksom går ut på att utforska saker och inte har hjälpt så här 200 människor? Det är konstigt, jag tycker det är konstigt. Keep yourselves caffeinated, lads. We've some work ahead of us. These were still alive. Can't complain about that. Men den här snubben kom undan såklart. You unlock some secret items. Check out the extras menu to view the following awards. Okay? Unlock the time trial. To attempt it, select load level from the main menu. Select time trial as your difficulty. Vi tar 8 av 10, brons, 2 av 5 silver och ingen guld. Okay. Coolt. Select outfit. Okay. Continue mission prep. Vi kör ju på medium, så vi fortsätter på medium. Shadow of the Tomb Raider kommer i september. Jag ska kolla in det. All right. Who was that? You've heard of the Rutlands, right? From the States? Well, you just met the senator's youngest son, James Rutland. Went to West Point and that's about all he's done. Call up the footage, please. Dude. Welcome home, Lady Croft. Will your hand luggage require emptying or filling? Winston, take a look at this. It's almost identical, just configured differently. Identical to what? Something I saw a long time ago in Nepal, miles from any pre-Incan culture. And you believe this to be a fragment of the sword? What sword? More likely another of its kind. Zip, I want you to find out what you can about this Rutland, particularly where he is at the moment. Try Peru. He talked about Paraíso. He did imply there's information about the artifacts there. You said you've been to Paraíso before. What happened there? And who's Amanda? Alistair, go over these images and see what you can work out. Zip, I'm with your team. See if she can meet me in Paraíso Saturday morning. Cool pistol. They don't seem quite so keen on visitors these days. Kanske är för att du är så beväpnad? Man kanske inte ska gå till en by mitt ingenstans med bössa på ryggen? Any word from Anaya? Just saying. At least we'll have our privacy. Ja. Så nu behöver man kolla vad som finns här. Det här påminner lite om CS Counter-Strike. Grey red indicates that the target is at range, red that can hit the target at this distance. Okej. Okay. Jag vet. Är det henne vi ska prata med då? Alla har jättetuttar i det här spelet. Hello, Lara. You realize that the streets were not deserted a moment ago. And I've been trying so hard to blend in. I hope I'm the one that frightens them, not something else. There's nothing here. Just a heap of pottery shards, littered with the bodies of old friends. If I knew this was where it would lead, I would never have told you about Bolivia. Yet here you are. La Paz is not so far away. Neither is the past. Lara, go! I'll catch up! Problems! Push! Got me deep and it didn't knew. Get an eye on herself. Tell her I'll find her when I search out this way. You got it. Men targeten är att man närmast din fånträd. Så är det tack. Varför är det G för att sätta targeten? Oj, fler. Coolt.
Man kunde skjuta den med gas. Oh. Home för hila, yep. Tappade Home på helt andra sidan tangentbordet. Ingen smart knapp alls. Kommer det något stort? Nej. Killen med en hagelbössa. Mer loot. Har du sett Tomb Raider-filmen, Alex? Tog billigt kostym. Faktiskt ganska bra än så länge. Förutom att det är väldigt ostabilt. Jag ska upp dit alltså. De gamla har jag sett. Men jag har inte sett den här som kom nyss. Eller nyss. Ganska nyss. Är den bra? Hur kommer jag upp dit då? Ja, han gjorde väldigt mycket motstånd. Här hänger ett snöre mitt i ingenstans. Det var en linbana neråt. Var något? Helt OK. Gillar den första nästa. Okej. Okay. Där uppe har vi något. Nu är det Lara Croft. Hoppa när jag säger hoppa. Nej men. Ja, det är exakt det här problemet. Kan hoppa in i lastbilen. Spännande. Angelina Jolie. Ja, det är inget fel där. Så det här snöret ser helt missanpassat ut. Det sitter fast i... Ja, vad fan sitter det fast i? Kanske kan man flytta lådan? Man kan sparka på lådan, kan man? Det är ju spännande. Ah, kan man klättra på den här? Jo då. Husa. That made sense. Nu är vi uppe. Där har vi dem. Ja, vill jag ha press enter K to throw a grenade at a locked on target. Press and hold before releasing so we get further if there is no lock on. Okej. Okej, så dubbelpistolerna måste man ha. Så man kan ha dubbelpistoler och ett annat vapen. Fyra granater. Då ska vi antagligen granata någonting någonstans. Nej men, okej, okay, coolt. Inte den dörren i alla fall. Vad kan vi gå här? Här är det så man får hemligheter. Hemlighet. Collectible. Lite. Oh, nice. Någon sorts indikation på vart man ska ha gjort ett fel. Så in i det här stora huset kanske. Vart tog ens kompis väg? Ja,
Alltså nu är det en suspekt alltså. Kan man klättra mot strömmen här? Nej, mot strömmen. Wow. För att klättra upp igen då, sen vita något nytt. Slänger sig verkligen med den här flaggstången alltså. Tvätta ögonen, allergierna dödar mig. Det är lugnt. Tack för att du tittar förbi. Och lycka till med ögontvätten. Så att jag vill ha hagelgeväret. Ah. Men det blir svårare det blir på om man köper hard. Men Lara Croft, okej. Oh. Spränger vi någonting? Det var en tavla. Eller plansch. Ingen jag behöver skjuta på. Men alltså, aha, jag kunde inte... Det borde ju vara de flesta, va? Stopp. Upp för stegen. Ja, vi är uppe för stegen. What the hell? Ett stycke pucko har vi, så home. Kan vi gilla att plocka upp en ny medkit. Oh my god, det där var ju rätt. Hallå. Som sagt, det här targeting-systemet är inte bra. What the? Det här klickar du på mitt ur inget annat. Som skriks åt alla möjliga håll. Så vi tar en sticka på motorcykeln där sen. Så bara se mig omkring lite snabbt. Press E to use vadå? Nej, nej. Aha. Fett stor användning man hade av det. Ska vi köra bil?
You know what I'm saying? I'm gonna take the ball for it. Oh my god. Whoa! Jeez, that's such a skämt, eller? Tjena Patrik! Du kommer mitt i något motorcykelgrejs. Wow, det här är horribelt dåligt. Jag har ingen aning om vad jag ska. Okej, coolt. That's good. There's the first one. Yep. Det blir. Hur läget med Patrik? Har du gjort något roligt idag? Oh my god, skojar de med mig? Au. Det där gjorde ont. Aj. Vi måste börja om alltihop. Oh my god. Så varför kan jag inte använda musen för att skjuta? Varför måste jag trycka på H? Varför måste jag ha båda händerna på tangentbordet? Jag får läsa chatten efter att jag har kört motorcykel. Aj. Alltså det. Wow. Så dåligt. Hämta delar och vart i skogen. Ut. Aj. Ledigt är på söndag. Det låter nice du. Nej. Nu börjar det igen. Så det är bra. Det går inte att styra den här motorcykeln för övrigt. Nej, så fick jag båda där. Vad hände? Själv var det bra. Tjenare Scarecrow. Sitter och kul spelar. Cool, du spelar lite Tomb Raider Legends. Oh shit, det kommer ju 3 poäng. Hur är det rimligt? Nej, men för helvete. Måste vi börja från början igen? Tror jag. Antagligen. Jag vill se vad som finns åt det här hållet. Jag är till Tyskland på söndag. Wow. Ska fylla på öllagret. Yeah, baby, do that again. Jo, jag lär få göra det igen för jag lär dö en gång till eftersom du inte kan styra den här skithögen till motorcykeln. Typ så snygg grafik, men... Ja, okej. Okay. Kommer den första skurken här borta snart. Igen. Och var trevlig mot blivande kunder. Det låter viktigt. Ja, dö. Ja, det är ingen idé att byta target. Det funkar ju inte. Inte krascha in i stenväggar. Det dör man tydligen om. Men, okej. Okay. Nej, men vi kör åt höger liksom. Av ingen anledning överhuvudtaget. Högersväng for the win. Här kommer de 3 miffrorna. Wow. Döda han sin polare där, eller vad händer?
fatta nulla. Oh, jävla medkiten, jag fick inte medkiten. Landade ner av mina egna. De är slut på medkits för övrigt. Knuffas jag bort. Är vi färdiga nu? Hur långt bort han min kamrat egentligen? They blew up the bridge. Punch it, Lara. Det gjorde väldigt dåligt jobb av att spränga bron om det här och spränga en bro. Typ 80% av bron är kvar. Just saying. Skulle nog lagt lite mer krut på det hela. Förlåt, dåligt skämt. Börde lätta upp den här sektionen lite grann. Tror vi fick en checkpoint i alla fall, så blev vi inte bra från början. Puckar upp det igen. Oh, så flyger vi åt alla håll. Jag har kvar. Och där var medkits. Fuck yeah, medkits. Så ragdoll, ja visst, jag vet. Ser det härligt. Till checkpoint, det är ju aldrig fint. Det var två medkits, jaha. Vad är det här nu då? Dumheter, flytta på er. Jättemass bilar som slänger lådor. Okej. Now what? How are you gonna get to it? Punch it, Lara. Truck to truck. Okej. Jaha. Är det här en bra idé? Aha! Det är coolt. Skulle hört skämten hos Mr. Goldberg igår? Ja du. Skönt att det var över i alla fall. It hasn't changed much. What are a few years after all, when stacked atop thousands more? There's something I didn't tell you before. Secrets? I think Amanda might not have died down there. Is that what this is about? Closure? Isn't that what it's all about? Why we dig up the past? To understand it? I am an engineer, Lara. I build for the future. I don't dwell in the past. You will someday. Eventually everyone does. Ja, vi kör till 9:30, sen får jag nog gå och sova. Lara! Get down here, you slacker! Vem är du? In a minute, Amanda! Jaha. We have some structural concerns. Would you just get down here? Det var på gränsen för vad Twitch tillåter. Det låter som bra skämt, om andra ord. Det låter som bra skämt. Varför missar jag bra skämt? Ja, spelar vi någon sorts jävla flashback nu? Okej, ja, kör vi bara. Flashbacks. F1, run into die roll. To throw a flare. Kör på, Patrik, vi gillar skämt.
And fucking on free, eh? The planks over the sinkhole broke, so you're gonna have to swing across. F, drop down. You're lagging. You're such a tourist. Okay. Rätt håll eller fel? Oh, Sarah. God. What's happened? Ja, du. Antingen så... Här har vi svaret på vad som kanske hände. Hon kanske aktiverar någon sorts fälla. Ja. Jag vill upp dit, hör du. Gamla hedliska Auschwitz-skämt, va? Okej, det här var nog in. Provar och kollar den andra vägen, men jag tror nästan det här var rätt väg. Kanske... Oh, wow! Var det stopp? Då har vi nog triggat det vi behöver för här borta då. Ja, det där skämtet är nog på gränsen för vad Twitch tillåter. Det kan jag nog hålla med om. Ska dra det för polarna på fredag och se vad de säger. Så vi kan hoppa upp i stickan. Nu får vi se om vi kan flytta lådan. Okej. Så ja. Någonstans. Sen ska vi komplettera spjutet. Sen ska vi bara stanna in. Klättrar vi inåt. Bad Patrick, way to translate that joke. General Leraya. Oh, collect the balls. Let's see. Nej. Okej. Kanske är fel vägen då det här. Upp dit igen. Vi kan nog klättra på den här. Skulle jag tro. Nej. Felt like I stepped over a line when I copy-pasted the joke yesterday in Goldberg's trip. Now I see the joke again, but it's weird. I have a thing for that kind of jokes. I like jokes that provokes people as well as makes them laugh. God. So, I tror inte det där är din gud. Oh shit, my fit. How about a spew? Dark humor is hilarious indeed. I mean, when you tell a joke and the audience is just like, ugh, that's a good joke. I'm surprised. What's I didn't die. It killed Oscar. What did? I don't know. I didn't see. This gate won't budge. Get me out. It's all right. What? There's a hole above me. You've got to get me out. Hurry, we've got to get out of here. Okay, jag fattar inte. Susie. We can do something with this ball, I'm pretty sure. There's this rope I can't get to. Lara Croft, grab the rope, please. Hurry, Lara! It's gonna come back! Hang on! Maybe I'm just coming. Want you to die. Okay, so up here. Now we can grab the rope. It's coming! Damn it, Lara! I'm almost there! Almost where? Just det, man måste hålla in i E för att klättra. Okej.
Wow, Patrick, that's that's almost over the line again. No, vi ska svinga åt det här hållet. Okay, that's obviously nothing. Another of the line joke. Yesterday my daughter was playing in the garden when I saw her kill a butterfly, so I teach her a lesson, say, just for that, you don't get any butter for a month. Today the gitches you kill a cockroach, I said, nice try. I'm not supposed to do this. I am legitimately too tired for puzzle games right now, but Lara Croft, stay up there. Swing it. That is totally the wrong night. Precis, Patrik, det är ju de skämten som ligger på gränsen som är de roliga. Okej. Okay. Nu ska jag flytta på den här kanske. Jag måste flytta på den först. Hur man kunnat räkna ut. At least I did specify the daughter's age, but going off the fact she was playing in the garden. Yeah, I'm fine with it. I'm not gonna ban you from that, those jokes. Oh. Hey, I think I see a light. Uh-huh. Stay there, Kent. I'm coming down. Kent? You funny, the other Kent. Amanda! It's her! Wait! Men, idiot, vad fan håller du på med? Yep. Kent is dead. Whoa. That's some nasty shit. Vad betyder den då? What? Okay. Jag har ju inga vapen sådär direkt. Hey. Can we skip it? Oh, of course we can't. We're gonna have to see Kent die a few more times. Because I don't know what that symbol meant. Does it just mean jump? Holy jump. Over it? Oh, okay, I see. We're doing one of these things. That was random. He just face planted a wall and he's gone. Well, we lost Kent. That's smart, Leroy. It could mean that. That's a good guess. I'm gonna say that's what it means from now on. Because we had the same thing earlier when we were on a bridge and a helicopter just came trying to kill us. And I had the same symbol and I just got nuked. Okay, so what did that do? That gave me a spear up there. Okay. These boxes are not made for standing on. Get up. Platform. Lara. Everybody's dead. Did you? I don't know what it was. I only saw. No! Mommy! Did you say mommy? Wow. Mommy?
Dark Twitch-sida. Inte mig emot. Is this the right way? Checkpoints? Probably. Collectibles. Is this the way I came from? I don't want to fall down there. Amanda! I think this stone unlocks the door. I don't like it. Are you sure you're reading it properly? That thing is coming. You have a better idea? The door might be trapped. We're trapped! Oh, God! Netto var 2 för 15. Det var fan tokbilligt. Fast närmsta netto ligger några mil bort. Det är syrran köpa några av där. Hon bor där. Wow, starkt. Står det på deras hemsida eller har du ett netto där du bor? Det ser i alla fall ut som att hon dör, det får jag hålla med om. Det är så sticka. Men i och för sig. Hittar man inte kroppen så vet man aldrig. To be perfectly honest, I think this is a terrible idea. 10 minuters promenad. Nice. I will as much as I can. But from what Rutland said, I'm sure there's a clue down there about what killed my mother. I have to go back. There's no use trying to enter at the same point. It's caved in. The river had to get in there somehow. I'll leave you to figure out the how. I can't go down there. I'm sorry. It's fine. Netto is a string of shops. Like Ica and... Yeah, it's just... I'm not losing any more of my friends. So, how are you getting in? Supermarkets is the word I'm looking for. If you get a call from Amanda, I'll catch you through straight away. I'm a little concerned about leaving her. I think it's... I'll keep her company. I don't remember if Netto is the Danish one and Lidl is the German one, or if it's vice versa. But it's a string of supermarkets. Södra svenskarna, huh? Oh. Nu ska vi se här. Det här känns som ett bra ställe. Lidl är tyskt, men då är det Netto som är lite halvdanskt, sådär. Här måste jag tyvärr sluta streama för ikväll. Nu är klockan 9:30. Jag måste sova innan jobbet imorgon. Vi ska se hur långt jag har kommit. Vad står det? 12%. Så jag... Why is there air conditioning in the hospital to keep the vegetables cool? Oh my god, Patrick, that was a good one. Du får gärna hänga här eller jag lär dig svenska igen, inga problem. Men ja, som sagt, vi hörs väl och ses väl någon mer gång antar jag. Så får ni kanonsova gott, så ses vi. Somna pojken snabbt imorgon så kör jag en stream ungefär samma tid, samma spel, vi fortsätter här. Men för nu så blir det tack och hej. Leverpastej.